Jo, hej, Katrin. Jag kommer från KTH Byggnadsteknik som är en del av samhällsbyggnadsprogrammet. Vad gör vi då? Vi forskar mycket genom fukt och värme. Vad sker egentligen fysikaliskt i material? Vad sker på systemnivå i hus? Och ännu mer först att vi kopplar det här ihop med någon slags verklighet. Hur kan man göra bättre? Hur kan man värdera det som redan är? Nu tänkte jag bara gå in på en väldigt smal eller snäv vinkel inom det vi gör. Men det har med energifrågan att göra, kan man säga. Och det är som jag sagt, man är nog rätt duktig i genomsnitt att ta hand om och spara på energi. Ett sätt att göra det är ju att plussa på med isolering. Den blir bara tjockare och tjockare med varje år. Vad är vi uppe i? Halvmeter snabbt. Passivhus. Och det kanske går när vi bygger nytt, men mycket av de hus som vi kommer att bruka de närmaste åren, ja, de är redan där. Och likaså i Hofsjö. Så frågan är, vad ska vi göra om ett genomsnittshus enligt då Boverket är byggt 59, tre våningar puts och är ett U-värde på 0,4. Vad kan vi göra åt det? Kan vi lägga till en halv meter isolering in i de här husen som redan är optimerade för, med funktionsmått och allt? Kommer sängen på plats? Eller finns det något annat sätt att lösa det här? Det var jag skulle prata lite om. Om vi då tar ett steg tillbaka och tittar på fysiken. Vad händer när värmen transporteras genom isolering? Här är ett material då. Material, själva materialet, eller fasta materialet isolering. Det är det här mörka från rött till blått. Och vi får ju värmeledning genom så att säga, själva fasta materialet. Om det är mineraler via trådarna om så. Det kan vara elektriskt och det kan vara vad som helst. Men sen har vi också värmetransport via strålning mellan porytorna i materialet. Och via luftrörelse i de här porerna som bär på värmen. Ungefär som när man blåser på soppan för kylen. Men vi har också kollisioner mellan molekyler. Kan vara luft, kan vara vatten eller vad det är. Så då är frågan, finns det något sätt att förbättra det? Kan vi tänka oss att vi löser det här problemet med den tjocka isoleringen? Och det har man kommit på. Då tar man helt enkelt bort de här partiklarna. Man tar bort luft och vattenmolekylerna. Eller gör polerna så små att det inte finns mer än kanske ett fåtal. Så få att de nästan inte krockar med varandra. På det sättet får vi värmeisoleringsmaterial som då är faktor 10, ofta är det 10 gånger bättre än det material som vi brukar hitta. Och då är frågan, men någonting blir väl kvar i alla fall. Och hur mycket vakuum, eller hur lite vakuum, hur mycket undertryck behövs då för att komma dit? Och det beror ju lite på porstorleken i materialet. Ju mindre porer, desto mindre luft behöver vi ta ut. Så om vi till exempel kör polyuretan, det är rätt så grova porer, men det går att komma dit också med det. Har vi lite finporöst material, då räcker det att komma ner till, vad står det där, 0,1 millibar i porer. Så det är lite beroende på hur mycket undertryck man måste ha. Och då är frågan, men vad är det här för produkt då som vi använder? Och då finns det, i alla fall på ritbordet, teoretiskt, finns det en hel massa produkter. Man kan, i grunden går det ut på att vi måste, när vi tar bort luften, då måste vi stänga in materialet i ett hölje. Det höljet kan vara att det är en hel matris där med, så att det ser väldigt svårlöst ut. men alltså det kan vara glas, det kan vara metallskivor, det kan vara folie. Det kan vara laminerad folie, allt möjligt. Och kärnan kan vara polyuretan.
kanske till och med min rörlund. Det kan vara cheese eller biosink eller allt möjligt. Du sa att favoritfodret med produkten finns ju idag. Men vi kan inte använda den. Funkar bara på favoritfodret. Ja. Den har en begränsad livslängd. Den uppfyller inte någon kraft som vill att den uppfyller. Men vad händer om du punkterar då? Ja, precis. Det kommer dit. Som ett exempel då på ett material som inte behöver något undertryck alls för att fodren är så små. Då har vi cirka ägel till exempel. Ja, det är nästan bara luft. En tiondel av mineralens värmeledningsförmåga. Tål också värme. Problemet då, det är inte så formfarligt. Det tål inte fullt så värme. Världens starkaste material för sin vikt. Men också världens lättaste vikt. Det beror på vad man ser på. Sen har vi också glas. Man gör det utan kärna. Då måste man sätta små pelare eller ärtor mellan glass. Man måste hålla isär dem, annars kommer rymdetrycket att dra ihop skivan. Det finns det för de marknader. Men i och med att de här lösningarna är så pass nya, då medför de många gånger nya problem. Till exempel i det här fallet att produktionsprocessen är på det sättet, man smälter ihop glass. Då kan man inte lägga till ett lågemissionsskikt som man vanligen gör. När vi gör energisparget. Så där måste man lägga till det i efterhand. Det tillkommer alltså en extra ruta. Som ni ser där. Där man har lagt till en listimme. Så det här är lite, ja, under utveckling. Men då kommer vi trots allt till ett urvärde på 0,7. Som kanske är minst för arkitektens vänner. För det är väldigt slangkonstigt. Man behöver inte mäta så mycket med det synliga ljuset. Man behöver inte ha så högt reflekterande skikt som man gör annars. Men de här produkterna som finns idag, annars de vanliga vakuumpanelerna, de är gjorda av en kärna av kiseldioxid. Det är en biprodukt från elektronik eller databranschen, från när man gör datachip. Och man har en hölje som antingen kan göras av metalliserad polyester, alltså plastfilm, eller laminerad. Man ser som att det blir som en sand, det blir olika lager. Metall, plast, metall, plast, metall, plast. Sju olika lager. Men, ja, vad är det då i den här produkten? Jo, en produkt som tar mindre plats. Vilket betyder att den platsen kostar och kan vara värt det, även om det är en dyr produkt. Men inte bara det, det är inte bara frågan om platsen och pengarna, det är också frågan om att få en slankare konstruktion. Vi kanske inte alla gånger vill bygga halvmeter tjocka väggar. Ja, en annan nackdel då, det är livslängden. Och som du sa, en slaktolja, där kan man spika in. Och, ja, som alla nyheter på material, de har inte varit väntat med någon större erfarenhet av. Det finns alltså många problem som man säkert inte förutsätter. Det borde finnas. Eller som man inte uppskattar för riktigt bara hur stor risken är. Vad alltså, vi försöker titta på då är för det första då nya paneler. Hållbarhet och tålighet. Och lite... Ja, det är en sammanhängande fråga om vi gör tåligare kuvert eller fodral för den här kärnan kan då på köpet få ett hölje som tål ett kraftigare undertryck. För det andra då har vi otålig byggbrans och sådana som vill gärna veta hur det använder blir idag med befintlig teknik. Och där håller vi på med att utveckla det här som en del av prefab-system men också från och med ja, nyss. Som en del av ett system för renovering. Och vad vi gjorde, eller har gjort genom den här nya typen av panelen, det är frågan om, kan man göra en mer robust panel? Och då är det frågan om, ja, hur påverkas då panelens egenskaper i övrigt, de termiska egenskaperna, om vi gör ett fodral av
tåligare material, byta mot metall till exempel. Vad händer om fodralets eller kuvertets tjocklek ökar? Och kan man, ifall det står en köldbricka i skarvarna mellan de olika isoleringsskivorna, kan man kompensera det genom att lägga lime-isolering utanpå? I så fall, hur bra blir den kompensationen på materialets isolerings, värmeledningsförmåga? Och sen lite grann på utformningen av den här skarven då. Och vi tittar lite snabbt på ekonomin där. Och då visar det sig med väldigt, kvickandörtig kalkyl att även priser som är representativa för ett genomsnitt i Sverige, även då kan det finnas ekonomi att göra det här. Om man tänker längre bort från och beroende på ränteläget. Så det här är redan i det läget som är här i dag, men det är dyrt, då finns det en möjlighet. Men den analys som vi gjorde, den gällde ju först och främst då den här skarven, den utformningen, frågan om höljet. Här ser vi två paneler som möts här i en ideell värld. Vi har då här bikuppet. Mönstret som ska vara kärnmaterialet och sen har vi då lite mörkare sträcken som är då själva höljet. Och då kör vi då en simulering av det här med program. Konsol, multifysik som kan använda bra att de är med först och andra simuleringar, en strategi. Det roliga med det här tycker vi är att det är också utvecklat på KTH. Av folk från NADA. Det vi kör för givna förutsättningar, och då ser man att om vi tittar på fodralet, då blir det inte det så viktigt. Om man sätter värmeledningsförmågan här på y-axeln där, då har vi då värmeförlusten via skarven, och sen har vi då fodralets värmeledningsförmåga där på x-axeln. Då ser vi om vi tittar på den röda kurvan med skärmarna att Även om fodralets värmeledningsförmåga ökar rätt så mycket, så blir den här skarven så pass mycket sämre. Om vi bara tar hand om själva så att säga genomföring. Själva fodralet är inte så viktigt på de sidor som är exponerade. Som kan behöva ta emot mot spikar eller annat. Fodralets tjocklek, det är nästan en platt kurva, vilket betyder att det spelar inte så stor roll heller. Fixar det med skarven, då får vi begränsa flänsverkan, om man säger så. Och, blir det trots allt en köldbricka, då går det ganska bra att kompensera den med en tilläggsisolering utanpå. Vilket också hjälper om vi vill hålla vår vakuumpanel från spika och annat mekanisk påverkan. Så det kan få sikten, det kan vara inbäddat i ett sånt hölje, det kan kanske fraktas med den här intilliggande lagutisoleringen till byggplatsen. Som är då ett skydd men också en kompensation för köpbyggen. Så det blir en fördel. Det är ändå rätt så Det handlar om kanske 20-25 mm. Det får inte bli så tjockt att du förlorar eller så att säga vinster med den här isoleringen. Och sen var också frågan om vi gör den här transportsträckan på värmen genom skarven längre, genom en snedställd skarv eller någonting sånt. Då vinner vi också mycket. Så att siktet var ju att belysa vilka parametrar spelar en roll och vilka spelar en mindre roll och vilka passar med sån panel. Och då visar det sig alltså att tar vi hand om skarven, kompenserar med påliggande isolering, då kan vi göra det här av rostfritt stål med ganska tjocklek. Är det något annat med motsvarande? Sen är frågan om, skulle vara framåt. Tala framtid, forskningshorisont och annat. Det är ju framtiden så som det såg 1970 från Boko då. Och
även då bilder på hur man byggde. Jag försöker lista ut hur man byggde det, men det är inte riktigt klok på det. Men när jag står här, det här är en bild från Hopen. Det är C2, och du har fått det representativt. Men då gjorde jag bara snabbt för att fylla programmet för att visa möjligheter. Hur ser det ut idag? Eller hur ser ett sånt hus från den här perioden ut idag? Det kan vara ett U-värde som ligger ut mot 0,7. Jag kan inte svära på att det här står för uppgången, så som jag fick till det. Men ganska kraftig köldbrygga. Och då är frågan, vi talar om stegvis eller gradvis renovering. Möjligtvis göra det en lägenhet i taget. Och då tycker jag det är intressant att bara snabbt titta på, ja, vad händer om vi kan sätta och lägga sand där på objektet? Det är inte omöjligt. Kanske många hus från den tiden. Kan vi ta bort då och lägga bara lite där med vattenpanel? Och kanske lite grann på väggarna också. Bara för att se om det finns en potential i det. Och då gjorde jag det lite snabbt här. Inte det här mellansteget, det är från Tyskland då. Bara för att visa att hur man gör, man limmar och grejer lägger sen läkt emellan för att bära alla punkter och ytskikt. Vi får ju ner det lite, så drastiskt alltså. Det är faktor 5. Då, som sagt, det återstår jag räkna ekonomi där, men det finns ett stort potential. Sen är det så att det här kommer att få bli ett del av XA på KTA. Vi har en person som ska titta på olika alternativ. Hur skulle man kunna ta med husen? Hur skulle man kunna till det sista där? Ta fram ritningar, ta fram handlingar. Se vad som händer fruktmässigt också. Vi kan också titta på dynamiken i det här. Hur påverkar den termiska massan och värmeläggningen i stunden? Om det finns något sånt i det här. Och inte nödvändigtvis vattenisolering. Vi kan lägga en för traditionell på vattenisolering. Och som sagt, det blir inte riktigt intressant om man kan åtminstone göra någon slags ekonomisk. Men är det inte så här med tilläggsisoleringar att det är ju på de första förbättringarna du spar 90%. Tittar man på den typen av kåkar, det som är gjort ute i landet, typ Karlsberg, då har ju 7 centimeter. Och nästa 3 centimeter ger nästan ingenting till. Det är sant, det är det. Jo. Så det gäller, man får inte suboptimera den här för mycket heller. Nej, precis. Det gäller på oss på en stabil produkt som kan använda. Precis. Precis. Det är därför jag sa det i början när jag satt igång här. Vi gärna tittar på särskilt in på systemnivå, men att vara en snäll till det här. För att vi är medvetna om att det här är ingen lösning på alla problem. Det är något som är ett större sammanhang också. Vi måste titta på, vad ska man säga, jämföra det här med andra alternativ. Men samtidigt, då blir det svårt att ta in det här i totalbilden om vi inte kör loppet ut och visar hur skulle man göra och vad det skulle kosta. Annars blir det mycket gissningar. Så på det sättet då kommer det här jobbet att göra som om det här vore alternativet, så att säga. Jo, det finns ju andra som håller på med det här. Andra aktier och den här vattengrejen och delat annat projekt utifrån. Men det här är kanske mest som kan vara hela påföljden. Yes, frågor. Det här med långtidsegenskaper för det här, vad man är. Testar man det liksom pågår den här labbundersökningen? Ja, det pågår, men man försöker utveckla metoder för att basera på korttidsmätningar förutse långtidsegenskaper, och det är lite skrivsvar med det. Men man kan också säga att det som jag glömde är att även utan vattnet, då är det ett finpulsmaterial som trots allt är bättre än varmisolering. Då är det faktor 2 eller 3 gånger bättre. Då är det de här
skuldcentret av, om man säger så. Samma betalning om hon var hett. Var det hon var hett som material eller var ingår i materialet? Hur ligger det där? Ja, hur, hur håller luftheten? Hon var hett som är i version till material som en bens och allt det. Miljövänlig produkt. Det är som varligt. Det kommer fram till vad ni tror är lite byggmått om man gör. Byggmått? Två plus skiva menar du? En, sex centimeter fram. Och skulle motsvara fem gånger så mycket traditionell i sådär? Ja, minst. Och en halv gång om den är polerad. Men om ni tittar ur installationssynpunkt här, finns det lite eldetag och det finns lite värmerör som kan komma ut på vägarna och sånt där. Det där bygger vi på att en del är i varje plats. Så att det är en stor område. Går den att dela upp på något sätt så att du kan fungera på vissa ställen utan att påverka större delar? Tyvärr inte. Det finns inte en optimal var med något läkande material som har olika små fina kapsyler som skulle blöta och läka i såret. Men det är inte så. Det finns ju silvertejp. Ja, och då har du en byggskiva utanför. Jag kommer ihåg bilderna av vad jag tänkte, den första tanken när man lägger på ett invändigt säga att den här produkten ska fungera väldigt, väldigt bra som överlag och kanske mindre bra att ingenting. Sen vill jag säga tanken att det ska vara något som har spyttits bäst på produkten. Annars skulle det fungera mycket bättre. Hälvenedering och använder den här som ut. Då får man då lägga den på utsidan. Ja, det tror jag. Men man använder mycket på utsidan. För ett steg med stegvis frågande är det inte ganska lätt att använda en hälvvis på utsidan. Det behövs inte bara stegvis. Det är bara det. Så det kan vara logiskt att lägga den på utsidan. Jo, man använder den så idag och man använder så när det är aktuellt med utvändigt till isolering och där man har ingen om det är ett hus, kommer ett hus om det är i Sverige någonstans då har man en begränsad höjd också. Ja, panelen? Nej, alltså man har väldigt begränsade mått också ibland höjd, så man kan inte bygga upp en mycket här. Så har man mycket annat i Tyskland. Om du har det läget som ni nämnde några att Stadsmuseet i Stockholm tycker att fasaderna kommer inte ändra. Sen man utvändigt lägger på det här med, och får så liten inverkan så att fasaderna nästan inte har ändrat. Ja, men alltså för det första om man använder den här skivan som ett färdigt fasadmaterial så kan jag säga då får du nej. Ja. Då måste du gå med något skikt till då. Då måste du ha infästning i den gamla fasaden. Då blir det bara punkteringar.